Det är en händelse som dominerar hela året, nämligen valet. Ja, nu börjar valspurten. Plånboken för bli företagare. Det så kan det bli problem. Vissa kulturer har följt varandra. Lyckas fånga avskaffa lika värden. Som fortfarande inte har bestämt sig för vilket parti de ska rösta på. Ja, valet blir historiskt. På vilket sätt, Mats? Ja, det är första gången någonsin en borgerlig statsminister inte bara lyckas hålla ihop sin regering en hel mandatperiod utan också vinna det efterföljande valet. Och så gör Socialdemokraterna sitt sämsta riksdagsval sedan 1914. Och så kommer Sverigedemokraterna in i riksdagen. Det innebär att också Sverige nu har ett parti med rötter i högerextremismen i parlamentet. Och redan i valrörelsen så var det ju mycket snack om Sverigedemokraterna. Det är bara några veckor kvar till valet och statsminister Fredrik Reinfeldt varnar åter svenska folket. Urholka inte grunden för en stabil regering genom att rösta in Sverigedemokraterna. Det kommer att ha ett högt pris, det kommer leda till instabilitet, till osäkerhet, det kommer påverka negativ förutsättning att regera Sverige. Men inga varningar hjälper. Ingen borde väl ha varit förvånad. Sverigedemokraterna hade legat stadigt över 4% spärren länge nu. Men ett parti med nazistiska rötter skulle nu ta plats bland de folkvalda. Hur skulle de behandlas egentligen? Kan man ens säga välkommen som till andra partiledare? Känslosam stund. Har du fått något att käka? Du verkar lite blek till och med. Nej, jag har inte fått så mycket att äta idag faktiskt. Vi ska sätta dig i sminket först. Så att ja, du kommer tack, liksom det kan i... Kan man sminkas i samma rum? Vi går in och tar lite smink här. Får vi... Det är inte någon Jimmy Åkesson där inne. Jimmy Åkesson sitter också och sminkar. Ja, nej, jag väntar alltså. Vill du inte sminka? Nej, absolut inte. På Moderaternas valvaka är känslorna blandade. Partiet har på mindre än 10 år nästan fördubblat antalet röster. Och inte minst har en borgerlig regering nu för första gången lyckats bli omvald. Men det står också klart att alliansen inte längre har egen majoritet. Sverigedemokraterna är nu vågmästare och vill ha makt och inflytande. Vi är beredda att både samtala och förhandla och samarbeta med alla partier i riksdagen, men det är under förutsättning att vi får någonting tillbaka. Vi gjorde ett dåligt val. Ett riktigt dåligt val. Vi lyckades inte vända tillbaka. Ändå hade ju året börjat så bra för Socialdemokraterna, kvinnlig partiledare och ett rödgrönt samarbete som verkade fungera. Men goda opinionssiffror i början förvandlades på valdagen till Socialdemokraternas sämsta valresultat sedan vi fick allmän rösträtt. Att Miljöpartiet gjorde bra ifrån sig hjälpte inte. De rödgrönas valnederlag var ett faktum och valkampanjen ifrågasattes. Hade det varit så klokt av Socialdemokraterna att lansera en sorts butler i tunnelbanan? Och varför friade egentligen allianspartnern Åhly plötsligt i direktsändning? För att i nästa debatt propagera för bröstpumpar. Ja, jag tycker att det har varit fokus lite mycket på små detaljer som bröstpumpar. Och jag har saknat de här visionerna. Alltså det här... Du vet, inspirerande. Sånt som man ska minnas länge och ha där. Efter valförlusten går de rödgröna snart skilda vägar. Och Mona Sahlin säger efter en tid upp sig från jobbet som partiledare. Nu börjar det socialdemokratiska grubblandet på allvar. Hade partiet inte lyckats förklara fördelarna med den egna politiken? Eller är det, som Mona Sahlin till slut säger, själva politiken det är fel på? Vi kan ju inte ha en skattepolitik som skrämmer bort väljare. Vi kan ju inte ha en valrörelse där människor, jag mötte många av dem, säger jo Mona, jag röstar nog kanske på er trots att jag har jobb och mår bra. Ja, det här är Mona Sahlins egen analys, men vad är din förklaring till att hon tvingas lämna sin post efter bara knappt 4 år? För det första hade hon inte tillräckligt starkt stöd ens när hon valdes. Sen blev hennes stora politiska projekt, det rödgröna samarbetet, ett misslyckande. Sen valet 2002 har Socialdemokraterna tappat var tredje väljare och årets valresultat var det sämsta på nästan 100 år. Ingen partiledare överlever det. Ja, hur djup är socialdemokratins kris skulle du säga? Den är mycket djup på flera sätt. Tittar man i Socialdemokraterna så handlar det om att man inte har lyckats förändra partiets politik efter samhällsutvecklingen. Man har förlorat tidiga paradfrågor som jobbfrågan, sysselsättningen, regeringsdugligheten. Och när man nu letar efter en ny partiledare så finns det ingen självklar efterträdare. Allt det här visar hur djup den
politiska krisen är i Socialdemokraterna. Samtidigt så undrar man ju, hur mycket handlar det här om regeringen och hur den har agerat? Det är naturligtvis minst lika viktigt, för på den politiska motståndarsidan så finns Moderaterna som då mycket målmedvetet har förändrat sig under de senaste 8 åren. Det handlar om att man söker sig in mot mitten, man försöker medvetet förändra sin politik för att göra det lättare för till exempel socialdemokrater att rösta på sig själv. Och det har lyckats fullt ut. Utöver det så har man agerat på ett sätt som har vunnit väljarnas förtroende under den ekonomiska krisen. Men nu har vi ju en minoritetsregering. Hur kommer vi märka det framöver? Ja, det kommer vi att märka både genom att regeringen kommer att vara mindre stursk än under förra mandatperioden. Man tvingas söka uppgörelser i riksdagen för att få igenom sin politik. Vi kommer också märka det att det förmodligen inte blir lika många stora reformer som under förra mandatperioden. Man vågar helt enkelt inte driva igenom den typen av förslag av rädsla för att råka på nederlag här i riksdagen. Det tredje är att det kan bli väldigt, väldigt instabilt om några år när Sverigedemokraterna, frustrerade över att inte få igenom någonting här i riksdagen, vill markera sin makt, vill spänna musklerna här i riksdagen. Då löper regeringen risk för nederlag och i förlängningen kan det faktiskt bli nyval. Vi får se hur det går. Tack så mycket, Mats. Nu går vi vidare. Är det inte Fingalonsson som sitter där borta? Med legendaren och artisten Martin Ljungs död vänds sista bladet för en hel generation i svensk underhållningshistoria. Så kommer beskedet. Ytterligare en svensk soldat har dödats i Afghanistan och debatten om den svenska Afghanistanpolitiken får nytt bränsle. Allt fler efterfrågar nu en bred uppgörelse. Till sist enas regeringen, Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Svenska stridande trupper blir kvar i landet som längst till 2014. När 50-öringen infördes i Sverige 1857 var den värd motsvarande 30 kronor i dagens penningvärde. Nu är den värd så lite att den får gå i graven. 1 oktober upphörde 50-öringen att gälla som betalningsmedel. Den värsta miljökatastrofen i Ungerns historia inträffar när en damm med giftslam brister och rinner ut i flodsystemet. Slammet når hela vägen ut i Donau och oroar och påverkar hundratusentals europeer. Falu tingsrätt frikänner till sist Sture Bergvall, eller Thomas Quick som han hette när han dömdes, för mordet på en israelisk turist 1988. Totalt är han nu dömd för ytterligare 7 mord. Mord som han alla nu förnekar. EU-kommissionen beslutar att inleda en process mot Frankrike för utvisningen av tusentals romer under sensommaren. Ett hårdhänt franskt tilltag som väckte avsky och fick kraftig kritik från världen över. Kommissionen och Frankrike enas till sist i en kompromiss. Moderaterna får sin första kvinnliga partisekreterare som direkt hamnar i blåsväder. Sofia Arkelsten har låtit sig bjudas på resor av bland annat oljebolaget Shell. Men åklagaren konstaterar i efterhand att inget brott har begåtts. Efter en lång rad våldtäkter i Örebro griper polisen till sist en 23-årig man som misstänks ligga bakom minst ett 10-tal av händelserna. Det skulle göra honom till en av Sveriges värsta serievåldtäktsmän. Höjd ålder och sänkt lön. Många greker, men också irländare och portugiser drabbas hårt när den ekonomiska krisen slår till på allvar. Räddningspaketen avlöser varandra och särskilt i Grekland så blir det protester. Ständiga demonstrationer och protester i Aten. Det kanske tydligaste exemplet på eurokris och skuldkris och protester mot regeringarnas sparpaket med sänkta löner och höjda skatter. I en av de många demonstrationerna träffade vi läraren Apostolis. Pismo i elinki kivernisi na akousi to lao ke na min akoui monacha tis Brixelles ke tis kouvedes tou kinesis diadromos. Han är lärare i en femte klass och har arbetat i snart 30 år. Apostolis och hans fru är båda lärare och de bor med sin son i en lägenhet i centrala Aten. Deras löner sänks nu med mer än 10% och lärare kan inte längre räkna med pension efter 35 tjänsteår.
Νιώθω θα έλεγα οργισμένος, γιατί όταν εννοούν στην Ελλάδα όλοι, εννοούν συνήθως τους μισθωτούς. Και συνήθως αυτούς που μπορούν να ελέγξουν μέσω της εφορίας, μέσω των μηχανισμών ελέγχου. Όλοι οι άλλοι είναι ασίδωτοι. Vid demonstrationerna i Aten fanns också extrema och anarkistiska grupper som tog till våld och polisen svarade med tårgas och slag. Brandbomber kastades in i en bank och det ledde till att 3 bankanställda brändes till döds vid demonstrationer i maj. Här ryker det, här brinner det på ett par ställen och här bakom i finansministeriet brinner det. Det många har fruktat har nu inträffat. Spänningarna, konflikterna, våldsamheterna har trappats upp till en ny nivå här i Grekland. I Bryssel pågick möte efter möte och det blev nödlån till Grekland och sen obegripligt ofantliga 7000 miljarder kronor i räddningsfonder i beredskap för övriga euroländer. Och i Tyskland som skulle betala det mesta kom allvarsord. Der Euro ist in Gefahr. Die Währungsunion ist eine Schicksalsgemeinschaft. Den scheitert der Euro, dann scheitert Europa. Men det som skulle lugna marknaderna räckte inte. Under hösten steg räntorna för Portugal, Spanien och Italien. Och också Irland begärde nödlån sen irländska banker fått stora skulder när priserna på lägenheter och hus nästan halverades. Allt fler irländare fick köa för A-kassa och socialhjälp. What happened? Just everything went by. The government just brutal. You know what I mean? The whole country's gone to bits. It's like a rethink. Everything has to be rethought. You know, we've known great times and we got a little bit complacent, and now we have to rethink everything. Our whole lifestyle and everything has to change. Här i Irland blev det inte våldsamma protester och kravaller som vi såg i Grekland tidigare under året, men mot de ansvariga i de irländska bankerna här och mot regeringspolitikerna riktas nu en enorm ilska och ett stort missnöje. Our government has sold us out. They're penalizing people at the bottom of the heap for the mistakes that they made. Bara i London var det över 20 000 studenter som protesterade i våldsamma upplopp Storbritannien runt. Bakom studenternas ilska ligger kraftiga nedskärningar med bland annat stora rekordhöjda studieavgifter. Några beska åtgärder ur den nya, nu konservativt Tories-ledda regeringens krispaket. I början av november hävs husarresten för förre fredspristagaren och burmesiska oppositionsledaren Aung San Suu Kyi. Valet i Burma i november blir dock en besvikelse. Oppositionen deltar inte och juntan behåller fortsatt sitt grepp om nationen. Som två syskon som inte kan hålla sams fortsätter Nord- och Sydkorea sin konflikt. I början av året sänks ett sydkoreanskt örlogsfartyg och i november beskjuts en sydkoreansk ö. Det som gör syskonbråket riktigt olustigt är att folk dör och att Nordkorea aspirerar på att bli en kärnvapennation. Det utvecklades långsamt till en mardröm. Polisen och allmänheten började pussla ihop de skjutningar som skett i Malmö under året och ett obehagligt mönster framträdde. Sannolikt var det en och samma skytt som sköt mot Malmöbor med invandrarbakgrund. Till sist grips en 38-årig man, nu misstänkt för flera mord och ett tiotal mordförsök. Magsjukeparasiten Cryptosporidium blev i november en nyhet för Sverige och en bitter realitet för Östersundsborna. Tusentals insjuknade och allt dricksvatten måste kokas. Jakten efter både ansvar och smittkälla blev intensiv och sista ordet är ännu inte sagt. Svea hovrätt ändrar tingsrättens dom och dömer männen bakom fildelningssajten Pirate Bay till fängelse. Dessutom ska de 3 betala totalt 46 miljoner kronor i skadestånd. Det vi kommer minnas är kanske fysikpriset med det mystiska supermaterialet grafen, litteraturpriset till Mario Vargas Llosa och inte minst den tomma stolen i Oslo. En stol där fredspristagaren Liu Xiaobo skulle suttit om man inte satt fängslad som politisk fånge av regeringen i Kina.
I början av november drabbas Sverige av vinterns första snöoväder med trafikolyckor, omfattande störningar i kollektivtrafiken och flygkaos i Europa som följd. Vintern fortsätter. Tunga besked för SJ och alla hårt prövade resenärer. Året ser alltså ut att sluta, precis som det började. Kommer ni ihåg den där lappen? Vi lever alla 33, stod det. Och det som var en mardröm slutar med ett mirakel. Gruvarbetarna i Chile, de räddas efter över 2 månader nere i mörkret. En handskriven lapp fasttejpad på borren. Estamos bien. Los 33 en el refugio. Esperando nomás que los niños salgan. Y la fiesta que vamos a hacer es un milagro. Via en nedsänkt kamera får räddningsmanskapet kontakt med de 33 gruvarbetarna som befinner sig på 700 meters djup. Det visar sig att männen överlevt på några få burkar tonfisk, kex och vatten. Utanför San José-gruvan i lägret Esperanza vakar gruvarbetarnas anhöriga dag och natt. Men först efter 69 dagars väntan kan räddningskapseln Fenix föra gruvarbetarna upp mot ljuset. Känslomässiga ögonblick utspelar sig när familjer och anhöriga återförenas i något som många aldrig ens vågat hoppas på. En del historier kommer man verkligen att minnas under lång tid. Andra kommer få konsekvenser framöver. Hur kommer vi till exempel påverkas av det första självmordsattentatet i Sverige? Vem blir ny partiledare för Socialdemokraterna? Och hur ska det egentligen gå för människorna i Haiti? Ja, svaren får ni i Rapport. Vi fortsätter att dygnet runt bevaka det som händer i världen. Nu så tackar vi för ikväll och önskar ett riktigt gott nytt år.